Jag vill igen, jag kan inte komma in. Ja, mitt spel kraschade. Nu är mitt Discord låst. Nice. Jag farmar. Oh! Nej, utanför. Hora. Jag var greed. Nej. Oh, jävlar! Tvätta om mig. Get timing. Vad händer? Jag har inte ens kopplat ihop för fan. Vad händer? Hola. du ska gå på nästa bana redan. Satan! Vadå? Helvete vilken fart. Jo, han flög till bana 2. Bättre. Jag gjorde Holy Man på bana 2. Ja, differing town. Åh. Farma. Åh, din dick. Oh, nej, jag åkte i hålet och åkte ur igen. Nej, jävla fläktjävel, han fuckar mig. Slå inte för löst. Kommer du inte i? Jag har 2 spöken här. 2 spökbollar. Vad fan är det här? Spökboll alltså. What even is this? Hold in fucking ah, nej, jag åkte ur hålet. Jag snodde mitt spöke. Ligg och block. Ligg och block. Ligg och block, jävla ho. Jävla nice. Jag tar spökboll, ja, det är grejt. Jag tar spökboll, jävla krä. Vad gör jag då, feg? Vänta, vad fan, det har låst upp igen? Ja, du är inte i hålet än. Va? Oh, kan fan, inte konta ett spök. Jag blåste upp i hålet, va? Men är spöket inte att man inte blir påverkad av saker runt omkring? Jo. Här ska jag använda spök. Åker rakt igen. Fan, här är med villan spöket. Han tar spökboll! Nej, jag missar hålet. Hur länge har du vinden egentligen, Uffe? Nej, jag hade en till. Vad var du unlovable! Unlovable. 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 Jävla gitt med lams. Så putta som en vad hände? Snodde han mig för något? Vad fan hände? Muffa. Vad fan hände? En unlovable, sa jag. Vad är det då? En unlovable. Nej, vad hände då? Stötta bort folk. Oh! En hård nej. Ett, nej. Nej. Oh, fläkten! Nej, fy fan. Hjälpte mig nästan. Nu framer då. Det är ju inte någon jävla bumpig. Han är ingen hus. Blub som hoppar och fräser och så. Nu då. Nej. Blåse. Jag tar en rewind. Du drar alltså. Vilken jävla fart. Ska ha Holy One på det. Där ja, det är Holy One. Kom igen! Är du värd det sista hålet? Ja, men inte slösa en rewind. En delad vinst. Hooray! Delad. Hooray! Anti-Chusington. Leapington har jag rätt med. Oj. Satan. Ja, ah, den gjorde hon. Satan gjorde den. Nu väckte du min son. Hooray. Fy fan. Nej. Oh, nej. Hooray. Kuk har smäckt. Jag vill sätta den. No. Förbannat. Nej, hål i ett barn. Oh! En riktig hål i ett barn. Oh, jävlar, jag stod tillbaks. Nej. Åh, oh, fy fan. Åh, oh, så nära. Nej. Nej, men fick jag fick inte. Jävlar, nej. Hålla kommer förbi alltså. Till. Sticky ball. Åh, jävlar vad han blir. Jävlar. Ja, geet. Jag geet, ja. Oh, ja. Han geetade. Ordentligt. Åh, oh, det är brott, det är brott. Det är horhålet här. Ja,
Nej, vad snett. Det var ingen vidare. Nej. Dick. Bom, bing. Nej. Oh! Jag kom över. Easy. Vad? Jag rullade på kanten. Nej, jag landade i hålet. Jag rullade upp på kanten. Vad fan hände? Varför kan jag inte rebinda den för? Vad fan hände? What? Okej. Okay. Jag får inte använda min rewind. Varför får jag inte använda den? Nu får jag använda den. Okay. Jag gör det i luften. Livsvård. Nej, men efter min andra slag. I helvete är det här? Åh, det är ordbanan när man alltid flyger ut från mappen. Ja, gate! Jag gate, ja. Ja. Nej, någon har fläktat oss. Jag fick en bil på mig! Kan man hända? Någon har fläktat mig, alltså. Du tog det i! Vad hände? Du blåser av. Vad hände? Du har ju fläktat, för fan. Vad hände? Satt in en bil. Oj. Asså, når jag inte fram. Smyga. Nej! Stutsa ut. Var. Hålla. Uff. Men hur är det kort? Ta i som en jävla gnu. Jävla noba. I full kraft. Fan, vilken noba. Jag tar i full. Full kraft. Jag kan inte ta i mer. Knocka varandra. Nope. Ja, jaj! Landar på bubblan, vet du. Jävlar. Jag kan ju inte ta i mer än så här. Ja, varför börjar du där för? Varför ligger Ville kvar här då? Nej, måste jag slå. Blocka lite. Jag går till. Jag farmar nu. Jag måste slå. Farmar också. Vad ska du? Jag farmar. Åh, oh, fy fan. Åh, oh, jävlar. Åh, oh, fy. Måste ta alla. Offra sig att komma sist på farmen. Det här blir inte kul. Jag tror att slå ett extra slag. Nice. Dick. Nej. Vad händer? Holy one. Vad fan händer? Jag gav mig och ville holy one. Kan jag styra den här eller? Nej. Ja. Men hur fan, hur gick det här till? Jag vinner. På en holy one. Jag vinner innan sin holy one. Jag vet inte vad han fick vara kvar i slutet. Åh, oh, jävlar vad han följde. What? Han fick inga roliga offra som gick slag för att inte få några roliga. Jag har inte fått tre bra skit. Vi är nu sex. Break it. Multiton, yes. Multiton är faktiskt god. Vilka har vi inte kört? Men de bara kört Fanninton av de här. Vi har inte kört Multiton eller Maxinton. Jumpington tror jag inte vi har kört här. Jo, då har vi kört. Nej, då har vi kört. För det förra. Nej, fläktfitterna. Ladda fullt. Nej. Nej, jag är fläktad. Spöge, vad är det? Spöge, åker genom väggen. Spögeball. Spögeball. Hålmagnet, jag kräk. Så att det fast i fläkten med spöge? Ja, jag är utan hål i ett på. Ja, jag ser inte så. Det är för lite. Ja men. Fan, det är bättre att börja här. Jag farmar. Nej. Nej, vad händer? Jag blir puttad av mig. Oh nej. Oh nej, fy fan. Gruven. Stussa över hålet. Typ er. Det går goa. Hålmagnet och TP.
Fan, gjort det. Dick. Jag tar nog. Jag drar. Jag förmar. Nej, tornaden är på. Jag blir bumpad. Oh, ah. Hon har break på. Ja, gjort nu har fart på. Kan jag komma fram lite? Hon har en break. Fan, jag är precis med den här jävla fittskit. Jag väntar ut breaken. Oh, fläkta! Nej! Dick kommer right. Ingenting break eller? Lägg sig bakom buppen eller något. Nice. Är din break slut? Han breakar in med hörnet. Ja, oh, så. Nej, vilket läge du får. Jag vill att han ska break in mig i bumpen så jag får bara ett slag. Snälla fel håll. Nu. Nej men fy fan. Men kom igen. Jag vill träffa bumpen så jag kommer ut till vinden också. Nu träffar jag vinden. Åker fläkt istället. Någon har vindat med. Ja, någon som satt ut den. Bara 20 sekunder kvar. Kombo nej, vet du. Hallå! Ta break. För hur länge sitter han i? Fejkräg och genom bumpen. What? Vad hände? Du blir tillbaka skiten ut i vägen. Vad fan hände det? Du hinner inte. Vad i helvete händer det? Du slog ett slag med spökboll precis när du blev bra skiten in i vägen. Åh oh, jävlar, holy one. Oh my god, holy one! Holy one! Holy one! Nej. Fan så close. Jag trodde breaken var slut här. Nästan ett play. Ska de hinna den här gången? Åh oh, jävlar! Ja, det fuskar. Fitt vind. Fitt spöke. Ta den. Nej, jävla trash power-up. Please. Farmanubas. Fick du ingen mössa eller? Du kan sno. Sno lite. Nej. Åh oh, jävla fet i burl alltså. Nej. Min böl stod med. Oh, nice, tack! Någon vinner in med hål. Jag vinner åt fel hål. Hur fan kan man inte välja vilket hål man vill åka på? Jo, du kommer upp en pil. Hålla, ta sväng om. Åh, oh, shit. Ah, shit. Vi måste stoppa hålet när vi vinner. Stopp him om. Du leder ju. Jag tar den. Holy fucking hell. Åh, oh, det här är bra. Nej, klart så. Jag vill slå om det slaget. Nej, så ger du mig en jävla fitt skit. jag ska slå om. Nu får jag, nu blir det här en grej. Nu åker vi. Ja. Oh. Åh, fy satan! Nice, perfekt. Nice! Nu vinner Anton. Ja, men fy... Att donera en vinst, alltså. Kan jag bjuckade Anton en vinst? Nej, du vann en dål! Fy fan. Du kom för sist, du måste komma för sist. Åh, oh, fy fan! Plus 5. Måste farma. 7 slag. You have to farm. Killington, fy fan går. Gustington, fy fan Gustington. Disgustington. Disgustington. Antifurnington och Disgustington. Oj. Nice one. Nej. Åh, oh, så vinner någon. Fy fan!
Nej. Nej, vinden. Fan, skulle vänta lite. Jaha, fan hände här då? Jävlar vad stark vinden var. What? Han fick jag inte det där frågetecknet som jag vill ha nu. Vad du kommer igen då? Anti boompington. Super duper size hurry. Nej, jag åker tillbaka till spår. Ursäkta. Nej. Nej. Nej, vad helst. Två slag. Nej, men fy fan. Får jag allting på mig både... Nej, det är absolut värsta som kunde hända. Snälla. Vad fan sker? Snälla. Sådana där sikten får ju alla om man lägger. Jag fick ju skit RNG. One too many. Det är nu man tar i som fan. Ska du vinna med oss? Åh, fy fan vad nära. Jag har inte fått någon god power-up än. Jag vill ha en bumper eller någonting. Ja, bumper är den godaste. Ska man smälla ut när någon glider mot hålet. Det är den absolut bästa. Eller vind. Det är bumping då. Tornaden är ju rätt nice med. Nu fick vi breaks på oss. Ja men fel håll din jävla boll, jäv. Vad säger med vinden då din jävel? Oh! Nej, jag kom inte i. Varför åkte jag hit för? Och fick du bumper, fy fan. Ut med bumper. Så fan. Varför åkte jag... Bumper Inex. Nej, vad fan, vilken nej, men tillbaks till spawn! What? Det var en sån bumper. Vad är det för hela combo alltså, what the fuck? Och jag är ju rippad nu. Jävlar! Ja, oh, okej. Okay. Super sisse. Bum bum. Super size. Ja, det är en tornado där med. Perfekt. Fan är det? Vad var det fan kör vi? Jävla henne grejer här nu alltså. Farma. Nu gäller det. Nej. Han snodde när jag spelade till slut. Den är oavgjord. Jaha, fan korta banor är väl några, eller vad några banor är. Sex hör. Sex hål för dig. Nej, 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 det är inte. Oh, hole in fucking. Hole in fucking. Nej. Nej. Han har vunnit. Är det någon som har farmat den? Ja, jag farmar den. Vi kan offra ett slag. Nej. Farma då! Nej, jag missar den. What? Jag ska hålla. Samma då. Nej. Jo, jag kom hit. Tack, gudarna. Åh, trippelsiktet.
One too many. One too many fick jag på mig nu. Twistade aim, fy fan. Nej, vad fan, vad hände där? Han twistade oss. Rejäl. Nej, vad fan hände? Nej. Nej, men inte neråt. Nej. Åh, vilket jävla släck så långt. What? Jag missade min tape. Bitch. Fockon. Jag ska lafa min tape nu, jag har haft en hål i ett. Nice. En turra. Vad händer? Tvåa. Akta sonaron. Nej. Snatterian. Vad fan är ni där ni? Fan gjorde ni det? Nej, tänkte jag. Dick. Fan så illa. Shit. Skit man. Missar jag den? Ja, där slår de. Spökboll! Exakt, ännu värre. Ja, för fan, jag studsar ut. Nej, inte tillbaks, jag ber dig. Nej. Nej, någon blåser mig till spån. Ja, roligt. Vad händer? Vad händer? Åker bort. Nej, jag skruvar honom. Kan tornadon kampa i hål? Jag gör det. Nej, jag kommer inte till mig. Fan. Vad ska du välja? Nej, jag lägger sig på kanten. One ja, too many. Nu är det ju lost, fy fan. Ja, oh, det här blir kul. Och fy fan, vad är det här? Ja, oh, rip. Jävla kubiksikt alltså, den är ju fan den värsta. Vad fan? Ja, stickboll med. Ja, en bumper. Ja, givet. Ja, nej, tillbaks upp, givetvis. Ja, tvärtom om sikte. Oh, nu kommer i! What? What? Flitet är med oss. I fan. Så att... Någon måste slå igen. Nej, jag måste slå. Fan också. Ja, nu kommer vi. Okej, grej. Oj, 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 oj. Hurray! Hurray! 32 hurray. Slag! Holy shit! Han har ju farmat alltså. Mr. Farm. Borde vara teamet. Farmmeister. De är som inte har slagit det. Farm. Chillington. Chillington. Vad hängt sig? Holy fuck. Han lägger sig. Åh jävlar. Synd. Åh, håll on. Nej. Åh, vad snett. Fy fan, vad snett. Kuck. Någon har lämnat. Försöker... Du är inte med. Jag är med. Åh. Oh.
Hålmagnet. Därifrån. Ja, det var slöseri. Jag vet inte vad det var, är för något. Sug ner. Jaha. Avsugen av hålet. Va? Ripp. Okej. Okay. Vad händer? Ja men gud bevara mig. Reversible. Vad händer nu? Holy fuckna. Hur? Så make a play. Make the play. Yikes. Nej. Supersisse. Då kör vi. Och det var en som fick. Not worth. Ja men fy fan. Det går så illa. Det är brutalt det här. Med brak skiter jag med. TP alltså. Jag kan röra i. Nej, jag blir disconnected direkt. Bra skit igen. Order place! Nej, hålet. Nej. Jag går i. What? Farmar då. Stråk alltså. Farmar då. Vågar inte farmar. Jadå. Vill jag kom precis in och åkte ut igen. The fuck? Holy fucking hell. Jävlar, tog alltihop. Holy one! Vad är det här? Nej, jag ligger i hålet. Nej, gills inte min holy one, gills inte. Oh my god. Fucking nice. Jag låg bredvid hålet med ett slag i slaget. Så snodde jag Alas magnet och sög in mig för. Jag skulle använda den. Skicka mössa på. Ja, min hole in one gills inte. Varför? Kuckspel. Vi har kommit lika du och jag om jag minnar i. Om du hade